strand med en bild av en sol och pannklädstrand. Det var en hälsning ifrån tomtebror om att julen i år blir inte som i fjol. Förra året det blev för mycket, det är svårt för en tomte att palla trycket. Så tomten var och jag bestämde oss för att dra. Hon sa tomten har tagit en time out, tomten har fått nog. Och en atoll under ett parasol långt bort från julens krog sitter han och lagar sig på en solig strand. Och på kvällen spelar han ukulele i ett ukuleleband. Så långt